Ni vet tidningen Metro. Det här är första sidan på gårdagens Göteborgsupplaga av Metro. Det är en liten lustig serie där en kvinna säger att 98% av alla som misstänks för våldtäkt i Sverige är män. Och en man, eller åtminstone en varelse som ser ut att vara av hankön, protesterar genom att säga: alla män är faktiskt inte så. Det är en fråga om individer. Ska den här serien kommentera ett verkligt fenomen, så undrar jag vem som protesterar inför det här faktumet. Att 98% av alla våldtäkter som anmäls, och förmodligen då också utförs av män. Men är inte det här en fråga om individer? Är det fel att påpeka att personer har olika bakgrund, olika psyken, olika kvinnosyn och så vidare? Och så i den andra rutan är det mannen, eller vad man nu ska kalla den här miserabla varelsen, som säger: alla invandrare är våldtäktsmän. Vem handlar det här om? Vem tusan har den här synen på alla invandrare? Kvinnan, som tydligen köpte att det var en fråga om individer, frågar varför det inte längre är en fråga om individer och får svaret att man måste kunna se strukturer. Visst, man måste kunna se strukturer, men på samma sätt som den som säger att 98% av alla män är våldtäktsmän förstår att våldtäktsman inte identifierar män överlag, så har vi nog framför oss att träffa den rasist som tagit fasta på att alla invandrare är våldtäktsmän. Delar man upp gruppen män i mindre delar, i olika ålderskategorier, i olika etniciteter, så förändras bilden av hur farliga män är. Därför avstår man gärna det. Så hur kommenterar Metro själva serien? Den här serien skulle egentligen ha publicerats i litet format bredvid horoskopet. Alltså den sektion i tidningen där vi får lära oss hur himlakropparnas position vid vår födelse påverkar vår personlighet och vad som kommer hända oss. Men när vi insåg att den var viktigast i hela tidningen, så tänkte vi om. Att Metro betraktar en världsfrånvänd halmdocka som absolut viktigast stämmer väldigt bra överens med min bild av Metro. Men som tur är så finns det ju faktiskt seriösare tidningar att läsa.